Första klippet i dagens vlogg, det är inte det här. Klockan är nu 11:30 på kvällen och jag sitter och redigerar vloggen. Första klippet som jag filmade dock, i det berättade jag att jag skulle filma introt till vloggen idag. Men nu när jag satt med redigerar så insåg jag att jag hade ingen ljud i det klippet. Och det var väldigt svårt att förstå vloggen om jag inte berättade det. Så att jag kommer filma introt i vloggen idag. Alltså introt som ni nyss såg. Och sen så ser ni liksom hur det gick till. Så ja, tillbaka till vloggen. What's in the name? Not in front of the kids. Oh, sorry. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Nu är det nära att det är 100. Det är liksom bara en som måste. Sen så blir det liksom 100. Och då måste jag ju fira på något sätt. I'm so excited. I just can't hide it. I'm about to lose control and I think I like it. Woohoo. Japp. Jag är grym på att sjunga den där låten. Nu är det dags för intro. Det är nära nu alltså. Det börjar bli riktigt nice. Och jag är supertaggad. Om ni inte märkte det redan. Det vill säga. Jag tror jag fick allting, så nu ska jag tillbaka hem, vilket är typ 100 meter bort, prova att redigera allt och sen ska vi förhoppningsvis filma allting. Yes! Bilen är packad, allting är klart, bilnyckeln sitter i bilen. Let's go and shoot some stuff. Förhoppningsvis någonting bra. Nu har jag anlänt till platsen där vi ska filma och jag ska hoja lite och se hur det går, för jag har inte cyklat på en sån här cykel. På 8 månader, 9 månader, väldigt lång tid. Och det jag ska göra nu, det är inte svårt egentligen, men det är en fördel om man vet hur cykeln känns. Sen så ska vi. Then we're gonna get down to business. För det jag försökt säga på ett svenskt sätt, men det gick inte bra. Okej, det här blir mitt första DH-åk i år. Och ett av de sista. För efter det här tänker jag inte göra någonting om jag inte måste göra om det här sen, det vill säga. Vi får se hur det här går. Först då tänker jag bara rulla och känna på nästan. Får vi se sen. Nej, men det gick ju bra. Förvånansvärt bra. And up we go again. Okay, det här blir nog sista åket ni får se i år. Så njut av det. Är ni med? Då kör vi. Ska vi höra bakgrunden? Ska vi höra den där bakgrunden? Det är finare. Ja, det är riktigt finare än den där jävla bubben. Jag kanske skulle ha tagit det här. Du står där. Looking good, Leo. Va? Looking good. Var ska du då? Glassen är ditåt. Vi är på glassjakt. Oj, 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 stopp, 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 stopp. Summeringen än så länge. Det har gått
som sagt, man kan liksom inte bli en amatör och göra ett proffsjobb. Någon som aldrig har filmat förut. Nu var det just. Så att, men vi får se. Kanske blir bra. Jag vet inte än, men ni vet ju kanske. Jag fick stanna ut och vakta medan Leo gick in och köpte glass. Så jag vaktade cykeln. Och longboarden. Fast den kan man ju bära med sig in. Så att jag vaktade cykeln. Spännande. Så jag började tro att Leo köpte all glass. Eller så tyckte han inte om min idé om att jag skulle bjuda med Leo skulle betala. Jag ser han. Jag ser han. Han står i kassan. Jag ser inte mycket han har köpt dock. Ja, jag tänkte att du skulle sitta på något fint ställe och äta glass. Svårt är din glass, Leo? Väldigt god. Han är fransman, det är därför. Nej, jag sa inte alls. Jag har varit den var. Så du trodde att jag sa att den var, om den var god? Ja, okej. Okay. Det är svaret passade nog också din fråga. Ja, det lät som ett komiskt svar. Men det var inte meningen. Det var ju ändå lite roligare. Japp. Den var god. Eller har varit din glass? Ja, den var god. Nu är klätterkubben, eller idi. Vi gick klätterkubben. Och ska kolla hur jag ska filma ett shot här sen. Vi ska filma lite senare idag. Innan vi ska filma det sista shotet. Där uppe. Om vädret är på vår sida. Vilken nyckel var det nu igen då? Så är jag. Det där blir kanon det. Ska vi bara försöka få någon som kan komma hit och filma mig sen när jag gör det. Så blir allting bra. 13 sekunder och det tog bara en hel dag att göra. Var det bra då? Ja, nej. Det är inte färdigt. Ett av klippen som var med skulle inte vara med. Det är klätterhallen, för där skulle jag ha gjort någonting. Och sen så skulle det vara ett till klipp, men det hade vi inte riktigt filmat för mina kompisar hade inte tid. Vilket inte gjorde så mycket för att allting andra var sådär. Så att, men det är mitt fel, alltihop, ingen annans. Så att, ja, vad har vi lärt oss idag då? Ja, vill man så kan det ta 10 timmar att göra 13 sekunder video. Har vi lärt oss någonting av det här då, att det inte varit så bra? Ja. Jag vet det fan. Förresten, vi nådde 100 subscribers idag. Men det kommer firas imorgon dagens vlogg. So make sure to check that out.